Så där ja, nu tar vi Phoenix. Nice. Fågel Phoenix. Det är Phoenix. Så jävla Phoenix på det. Yeah. Ta minions, bra. Hoppas de bara, inte surrendrar. De bara flög, grabba. Vad gör ni? Ni har gett upp, ser man. Ja, nej, här kommer Hades. Hej, hej. Hades kanske han heter. Hades, Hades. Fast Hades tror jag han heter. Gun. Ja, jag sa det. Till och med Hades säger Hades. Ja, ah, vad gör du om att det var Hades? Ja, det är lugnt. Sådär, ja. Det har vi Nemas problemaste där. Nixas. Nu tar vi de här, så här ser vi på Minoturen. Jag dog bara, så ni vet. Ja, jag såg. Ja, hej då. Vi svarar. Jag och Kim kör. Och jag. Tora spånar. Akta Tors. Vi tar nu. Nej, vad fan, de gör ju ingenting. De gör ingenting. De står ju bara där. Ja, jag ser det. De har gett upp. Kim tjänar några extra kills. Nej, det går inte att döda grabbar. Ja, de står där inne. Det var en tur. Deras liv åker ju upp.